Nu har vi varit igång en stund och jag hoppas att ni fortfarande känner er motiverade och peppade. Nu gäller det att vi samlar in mycket pengar till Zelmerlöw och Björkman Foundation. Dela med er av era träningsupplevelser genom att hashtagga Korpen Challenge, så hoppas jag att vi tar hem veckans peppbild. Nu gör vi det här bra tillsammans och jag hoppas att ditt lag tar hem segern så att vi ses på Idrottsgalan 2018.